Tack! Då går ordet till interpellanten Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, som kan gå ganska långsamt fram, för vi startar om systemet för att förhoppningsvis få fart på tidtagningen. Ja, jag Då går ordet till Håkan Svenneling, Vänsterpartiet. Varsågod! Ja, det funkar det här, talman. Ja, Herr talman! Jag har interpellerat den nya utrikesministern Tobias Billström om Sveriges Iranpolitik med anledning av de folkliga protesterna mot regimen efter regimens brutala mord på den unga kvinnan Gina Marsha Amini. Sverige har en Iranpolitik som under alldeles för lång tid har varit både slapp och njugg mot regimens återkommande brott mot mänskliga rättigheter och förtryck av sitt eget folk, särskilt dess minoriteter. Sverige har under för lång tid satt en tilltro till att en ökad handel också skulle leda till ett ökat moderat styre i Iran. Denna tilltro måste få ett slut, och det är bra om vi kan börja med det idag i Sveriges riksdag. För er som ser denna debatt på tv så måste jag säga att det är uppenbara för oss som är här inne i kammaren det är sällan som en interpellationsdebatt i Sveriges riksdag en kall och regnig kväll i november drar så mycket intresse och åhörare. Alla människor som är här ikväll visar på det stora folkliga engagemang som finns i Sverige för att vi politiker ska lyssna och förändra Sveriges Iranpolitik. Nu, utrikesministern, är ansvaret ditt. Det räcker inte med att uttala slagord som jin, Jan, azadi. Det måste följas av politisk handling. Jag har till dagens interpellationsdebatt ställt fyra frågor till utrikesministern. Den första handlar om att kalla upp Irans ambassadör till Sverige och fördöma regimens våld och dödande. När den använder begreppet ”kalla upp” brukar det avses att ambassadören träffar antingen utrikesministern eller dess kabinettssekreterare för att markera frågans politiska tyngd. Herr talman! Utrikesministern ger idag ett otydligt svar där han försöker slingra sig och få det att låta som att Sverige faktiskt har en tydligare linje mot Iran än vad som faktiskt har skett. Det duger inte. Min andra fråga handlar om att utöka de riktade sanktionerna mot de ansvariga i den iranska regimen. Sverige har genom EU och FN under lång tid haft sanktioner mot Iran. Tyvärr har dessa ofta bara drabbat det iranska folket hårt, inte dess regim. För en månad sedan hade utrikesutskottet och EU-nämnden diskussioner om införandet av nya sanktioner. Den dåvarande s-regeringen förmedlade att de nya sanktionerna skulle vara tuffa och skicka en tydlig signal. Tyvärr, herr talman, var inte det sant då sanktionerna den 17 oktober endast omfattade åtta personer och tre organisationer. Det är inte att sanktionera de ansvariga när mer än 14 000 har gripits hundratals, ja kanske tusentals, har dödats av regimen i de folkliga protesterna. Min tredje fråga berörde frågan om straffrihet för det som står bakom våldet och dödandet. Vi kan inte låta mördarna komma undan. Det finns en möjlighet för länder som Sverige att utreda och lagföra brott oavsett var de är begångna. Den möjligheten måste vi använda. Även dagens övergrepp ska en dag straffas. Min fjärde och sista fråga handlade om det avtal som den förra utrikesministern Ann Linde undertecknade när hon och dåvarande statsminister Löven reste i Iran i februari 2017. Jag frågade också utrikesministern om detta i samband med riksdagens frågestund för två veckor sedan. Utrikesministern konstaterar i sitt svar att det faktiska samarbetandet av avtalen i nuläget är små. Men avtalens politiska betydelse ska inte underskattas. Det undertecknades i en tid när dåvarande regering signalerade ett ökat närmande och samarbete till regimen i Iran. Att idag, lik kvinnorna i Iran, klipper sitt hår. Klippa avtalen med Iran skulle ha en tydlig politisk signal till regimen att Sveriges Iranpolitik nu ändras och mullernas vålds- och dödande får konsekvenser. Herr talman! Utrikesministern står inför ett val. Att säga slagord som jin, Asadi, det kräver också politisk handling. Idag vill Sveriges riksdag se den handlingen. Tack! Tack. Ordet går till den andra interpellanten, Akondi, Centerpartiet. Även Rashid Farivar, Sverigedemokraterna, har anslutit sig till debatten. Herr talman! Tack för svaret på min interpellation, Tobias Billström! Jag vet inte om statsrådet gick förbi den långa kön som ringlade längs med Drottninggatan ända bort till Fredsgatan när statsrådet var på väg hit. Um, Titta gärna upp på läktaren. Ser statsrådet att det är fullsatt på läktaren här en tisdagskväll? Ser statsrådet åhörarnas förväntansfulla blickar? Förstår statsrådet varför dessa människor är här i kväll? De är här för att de vill vara rösten för Mona Naribi åtta år, Setade Tajik, 17 år, Nika Shakarami 16 år, Asra Panahi, 15 år, Sarina. Sarina Esmaeilzadeh, 16 år. Hamna var 14 år. Sadis i 14 år. Sadaf i 17 år. Sarina Saidi, 16 år. Anika Gahem, 17 år. Några av frihetens hjältar. Unga kvinnor som de senaste veckorna fallit offer. För den islamistiska mördaren. Iran. Vad var deras brott då? Vad, hade de, vad dog de för? under säkerhetsstatsrådet? En bit -typ. Symbolen för den 43 år långa förtryck som de har fått utstå. Ett förtryck som är så djupt rotat att det inte går att beskriva på ett rättvisande sätt. Förtryck av minoriteter, kurder och balutcher i synnerhet, av andra trosinriktningar av homosexuella, av oliktänkande, men framför allt av kvinnor. I 43 år har hoppet om förändring tänts och släckts, Löften efter löften om förbättringar, förändringar, drömmen om en annan framtid som slagit rot med rycksutgång ut gång på gång. Det iranska folket förtjänar bättre än så. Över 14 000 arresterade, över 300 döda 1000 tusentals skadade är bekräftade. De verkliga siffrorna är med stor sannolikhet långt fler. Igår röstade den islamistiska iranska parlamentet att dödsdom skulle utfärdas mot samtliga demonstranter. ett massmord mitt framför våra ögon, om inget görs vill säga. Därför räcker det inte statsrådets intetsägande svar på mina och den över 100 000 stora iranska diasporans frågor. Miljoner människor kräver nu handling av utrikesministern i Sverige, av den Europeiska unionen, av hela den demokratiska skara länder i världen. Inga fler substanslösa fördömanden Fördömande politiska floskler för att sedan återgå till business as usual. Nu kan eventuellt någon invända med argumentet att Iran är långt borta. Varför skulle den svenska regeringen engagera sig särskilt i den frågan? ett rimligt argument om man inte förstår hur världen hänger ihop. Det iranska revolutionsskadet, alltså de som mördar sitt eget folk, utbildar just nu ryska styrkor i Ukraina. De har försatt tyrannen Putin med så kallade självmordsbombare, ett krig som skördar tusentals oskyldiga ukrainares liv. Iranfrågan hänger alltså inte bara ihop med Iran och Ukraina. Den hänger ihop med kriget i Jemen, Syrien, Irak Libanon, attackerna mot Israel av Hamas, Hezbollah och andra terrorgrupper. Alla bär de spår av den islamistiska regimen i Iran. Tyskland har redan gått före, andra länder är på väg. Kom igen nu, Tobias Billström! Börja med enkla, förklara den iranska ambassadören i Sverige som persona non grata. Kalla hem vår ambassadör i Iran för konsultationen. Den konsulära verksamheten avbryts inte med detta. Men symboliken är stark. Tack. Ordet går till Laven Reda, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman! Jag vill börja med att tacka ledamöterna Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, och Alireza Akhondi, Centerpartiet, för initiativet till dagens interpellationsdebatt och få, och få den möjligheten att få medverka här idag där vi faktiskt står samstämmiga i att försöka få utrikesministern att agera för folket i Iran. Det har nu gått 43 år av diktatoriskt och islamistiskt järngrepp över människors liv i Iran. Bägaren har runnit över och katalysatorn är Gina Massa Aminis välkända öde. En ung 22-årig kvinna som möttes av en sån brutalitet av moralpolisen i Teheran att hon till sist mördades för att ha visat lite hår. Det går inte en dag utan att jag läser och ser inläggen som sprids på sociala medier. De kilometerlånga folkprotesterna Strejker och nedstängda butiker, elever i skolan som kastar av sig slöjan och pekar långfingret mot regimens företrädare. Men likväl så sprids också bilder på militärens övervåld, beskjutningar, fängslanden, torterade kroppar, döda kroppar. Amnesty menar att över 14 000 människor har fängslats sedan protesterna inleddes och bland dem som har mördats är minst 50 av dem barn. Men i det här inlägget så vill jag framföra till utrikesministern att protesterna i Iran måste lyckas, inte bara för demokrati, inte bara för mänskliga rättigheter och ett historiskt slut på den iranska Ayatollah-regimens era. Protesterna i Iran måste lyckas för att det också har bäring på vår säkerhet, på Sveriges säkerhet. När Khamenei, Putin och Erdogan träffades i Teheran i slutet av juli det här året kom parterna överens om att långsiktigt stärka relationerna politiskt och ekonomiskt. Khamenei uttryckte på mötet att citat, om inte Ryssland skulle ta initiativet till kriget i Ukraina så hade NATO-länderna startat kriget. Det här är den iranska regimens narrativ. Khamenei och Putin kom överens på mötet att avlägsna den amerikanska dollarn i den bilaterala handeln mellan länderna att utveckla Irans olje och gasfält genom ett samförståndsavtal om 40 miljarder dollar, vilket motverkar omvärldens införda sanktioner mot Ryssland. Och just nu talar allt, som tidigare också har framförts här, att den iranska regimen förser Ryssland med drönare i kriget till, mot Ukraina vilket föranlett EU-sanktioner mot Iran. Därför undrar även jag om utrikesministern kommer att kalla upp den iranska ambassadören och framföra fördömanden och kritik, om utrikesministern kommer att agera för att ansvara ställs till svars för brott mot mänskliga rättigheter och slutligen om utrikesministern ser den iranska regimen som ett säkerhetshot för EU och Europa, men inte minst i det här sammanhanget även för Sverige. Tack, herr talman! Tack! Eh, ordet går till Jakob Risberg, Miljöpartiet. Varsågod! Tack, herr talman, och tack, utrikesministern! Nika Shakaremi, Hanane Kia, Kassale Shalavi, Minou Majidi det är några av namnen på dem, av, få, några få av de kvinnor som har klivit ut på gatan i solidaritet med Gina Massa Amini, i protest mot regimens förtryck och med hopp om ett friare liv. Det är namn som nu sörjs av nära och kära på grund av den iranska regimens brutala förtryck. Vi ser ett stort engagemang runt om i världen och även i Sverige. Till stor del driven av svenska medborgare med rötter i Iran, av människor som bär med sig Irans historia och som själva har utsatts för eller har familjemedlemmar som utsätts i detta nu för den islamistiska regimens brutala övergrepp. Herr talman! För är en självklar del av den feministiska utrikespolitiken att stå upp för och visa solidaritet med de människor som protesterar i Iran. På EU-nivå har miljöpartister i gröna gruppen arbetat för att ena Europaparlamentet bakom en stark resolution som kräver att regimen i Iran omedelbart ska stoppa det statligt sanktionerade våldet mot den egna befolkningen och släppa alla de som arresterats i samband med protesterna. Människorättsaktivister världen över vittnar om hoppet de får av unga skolflickor som ger den högsta ledaren fingret med livet som insats. Det är idag kvinnor som leder protesterna och som fortsätter att våga leda protesterna också när deras medsystrar mördas. De leder en feministisk revolution. Herr talman! Den moderatledda regeringen och dess samarbetsparti gillar att skymfa den feministiska utrikespolitiken genom att kalla den för symbolpolitik. Det beror ju på hur man använder den. För Miljöpartiet är den feministiska utrikespolitiken en utfästelse som förpliktigar. I detta avgörande läge i Irans historia måste Sverige använda utrikespolitiken för att sätta ännu mer press på den iranska regimen. Det uppror mot förtrycket som drivs av kvinnor och flickor i Iran kräver att Sverige, EU och övriga omvärlden svarar upp och aktivt stöttar motståndsrörelsen mot mullorna. Herr talman! Förutom de utmärkta frågor som Håkan Svenneling och Alireza Kondi har ställt undrar jag följande. Avser ministern att vi ministerrådet nästa vecka stödja de utökade sanktioner som bland annat Tyskland arbetar fram mot individer och organisationer som står bakom våldet mot befolkningen i Iran? Avser ministern att arbeta för att EU sätter press på den iranska regimen att släppa alla tusentals fångar som har gripits och riskerar att avrättas? Avser ministern att arbeta för att EU sätter upp islamistiska revolutionsgardet på EUs terrorlista? Avser regeringen att agera kraftfullare mot de iranska agenter som förföljer och hotar svenska medborgare? Avser ministern att arbeta för att EU aktivt agerar för distribution och upprättande av kommunikationskanaler till de som påverkas av nedstängningar av internet i Iran? Och avser ministern att agera för att FN tillsätter en oberoende utredning för att ställa dessa MR, mänskliga rättighetsförbrytare till svars? Det är hög tid för Sverige att uppdatera sin Iranpolitik. Tack, Herr talman! Jag tackar också interpellanterna för att de lyfter denna viktiga fråga. Snart har två månader gått sedan Gina Mahsa mördades av mullorna för att hon inte täckte håret efter hijabreglerna. Hittills har över 300 människor mördats av den islamistiska regimen. Men Trots det fortsätter protesterna med en orolig beslutsamhet för att befria sig från diktaturen. Regimen har massarresterat tusentals människor, och det kommer oroväckande information från trovärdiga källor som uppger att regimen torterar, våldtar och dödar fångarna. Nu senast har en känd iransk-kurdisk artist, Saman Yasin, blivit dömd till döden på grund av en lott som han har gjort till stöd för de pågående demonstrationerna. Denna regim, den islamistiska regimen, har sedan 1979 hållit iranierna under sin terror, och de har passerat sitt bästa för och datum för länge sedan. Folken i Iran förtjänar att leva i ett samhälle som bygger på jämlikhet och frihet. De förtjänar omvärldens stöd och Sveriges stöd i handling. Så Därför tycker jag att utrikesministern bör agera kraftfullare. Kalla den iranska ambassadören upp till departementet och klargöra Sveriges åsikter, sitt missnöje samt förklara den iranska militära som persona non grata. Herr talman! Trots de svåra förhållandena som det iranska samhället genomlider fortsätter den islamistiska regimen i Iran att exportera sin ideologi i Mellanöstern. Vi ser med oro hur Mullah-regimen på ett aggressivt sätt flyttar fram sina positioner militärt och politiskt i Irak, Syrien Libanon på den arabiska halvön, och nu börjar de exportera drönarna till Ryssland för att hjälpa dem att ockupera Ukraina. Herr talman! Det blir allt mer tydligt att dessa ambitioner drabbar de iranska medborgarna både ekonomiskt och politiskt. Allt fler rapporter inifrån Iran beskriver att den islamistiska regimen är i en kris. Så här, De demonstranter som är på gatorna behöver handling från omvärlden, från Sverige, från EU, från FN. Sverige som land har historiskt varit skicklig på att jobba med ansvarsutkrävande för olika typer av brott mot mänskligheten. Det finns ju redan en krigsförbrytare som sitter i fängelse här i Sverige, Hamidi Nouri. Så Vi har varit duktiga där. så Här tycker jag att den svenska regeringen ska agera offensivt och spela en viktig roll för att ställa dessa mördarna, som mördar demonstranter på Irans gator, till svars. Den möjligheten bör användas. Sveriges regering bör visa att Sverige står upp för demokratin, frihet och alla människors lika värde och mena allvar när man säger Jin, Tack. Tack. Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman! För snart fem år sedan, i januari 2018, så stod jag här, men den gången för att pressa vår dåvarande utrikesminister Margot Wallström för vad regeringen gjorde, eller snarare inte gjorde, till stöd för det iranska folket. Upprinnelsen till den här debatten det var de enorma protester som vi såg i Iran som påbörjades den 28 december 2017. Redan då skanderade folkmassorna i Iran ner med diktaturen, ner med Khamenei! Socialdemokraternas utrikespolitik har länge präglats av att man inte har tagit några egna initiativ. Man har gömt sig bakom internationella organisationer eller institutioner, såsom exempelvis EU. Man har agerat sent eller inte agerat alls. Av den anledningen, herr talman, så gläds jag åt att vi förhoppningsvis har en ny utrikesminister som tar tag i det här. Och, herr talman, faktum är att de protester vi ser nu de är betydligt mer omfattande än de som vi såg då. Faktum är att det vi ser nu är det största någonsin sedan revolutionen 1979. Det modiga iranska folket är nu ute på gatorna där de är beredda att offra precis allt. Liv, hälsa, egendom och mycket därtill. Bara för att visa att de vill ha frihet och att de har rätten att få de fundamentala värden som vi ser som självklara i västvärlden. Kvinnor bränner sina slöjor eller ropar slagord mot regimen. Dessa modiga människor förtjänar vårt kompletta stöd, politiskt, diplomatiskt och om möjligt ekonomiskt. Och det är nu som det gäller. Mot bakgrund av detta så var jag nog inte ensam om att bli besviken över det svar som utrikesminister Tobias Wildström gav förra veckan under frågestunden. Jag och många med mig undrade vad han skulle göra för att visa att den här regeringen, till skillnad från den förra, tydligt står på den, det iranska folkets sida. Jag är övertygad om utrikesministerns goda vilja och ambitioner, men det ändrar inte faktumet att det enda som han tycktes hänvisa till då var att EU-kretsen skulle vara enad. Och det duger inte. Enighet, särskilt i den här typen av frågor, är bra. Men det duger inte att enbart förvänta sig att man från EU-håll ska fatta tunga beslut. Och Det jag undrar det är om utrikesministern själv tar initiativ till något, i något av de här internationella forum som man deltar i för att man faktiskt ska agera gemensamt med andra länder. Och är det så att man exempelvis kan ta initiativ till att rikta skarpa sanktioner mot mullorna och mot deras familjemedlemmar som idag lever lyxliv i väst med sina blodspengar? Kanske rent av att man tar initiativ till att bryta diplomatiska relationer med den här förtryckarregimen som är illegitim eller terrorklassa det iranska revolutionsgardet? Vi har hört skrämmande uppgifter om att Iran idag kanske rent av kommer att påbörja en massavrättning av politiska fångar. Vi snackar om tusentals människor. Det får inte gå så långt. Och I likhet med många av de åhörarna här idag så hoppas jag att utrikesministern väljer att besvara dessa frågor. Tack. Herr Thomas. Tack. Arin Karapet, Moderaterna. Varsågod. Herr talman! Utrikesminister Billström! Ärade medborgare! Herr talman! Min mor är en av de som sitter där uppe. Jag själv är svensk, med min etnicitet är armenisk med rötter 700 år tillbaka i Iran. Herr talman! Det är för första gången jag har kunnat se i min mors ögon någon gnista hopp. För jag har aldrig bott i Iran. Jag har åkt dit tolv gånger. Min pappa ville att jag skulle lära mig persiska, för armeniska är mitt modersmål, att jag inte skulle tappa kontakten och banden. Jag växte upp med väldigt många iranier. Det finns olikheter och likheter. Kurder, azerier, balucher, perser, rasht, gilani etcetera, etcetera. Iran är ett mångkulturellt land. Men sedan 1979 har den islamiska republiken satt klona på sitt folk. De vi ser här uppe är resultatet av den islamiska republikens förtryck. Många av oss som är här i Sverige, där Sverige har gett oss en fristad där vi kan yttra oss, där vi kan klä oss hur vi vill, där våra kvinnor, våra mammor, våra döttrar är likställda med oss män, där vi inte gör någon skillnad. Men Iran är det tvärtom. Det iranska folket har fått nog. Det är inte bara kvinnorna som har rest sig. Det är döttrarna, det är barnbarnen till min mors generation som har sagt att det är nog. Men det är även deras söner som har ställt sig på deras sida och sagt nu får det vara nog. Inte mer. Men här i Sverige, herr talman, så har den islamiska republiken kunnat runda sanktionerna genom att skicka pengar med diplomatisk post till Imam Ali Kulturcentern som är en moské. Vill man åka som ett gift par, två iranier? Till Iran, lagligt, så måste man registrera sitt äktenskap där. Ska man skilja sig för att skilsmässan ska vara giltig i Iran så måste man till moskén. Man rundar detta. Man kallar det för en fin kulturförening. Det finns anställda på kulturcentret som har diplomatiska pass. Det används till spionage, förföljelse. Man propagerar för icke sekulär levnadsförhållanden. Det vill säga det Sveriges totala motsatsen till det Sverige står för. Så min fråga till utrikesministern är kan utrikesministern ge besked om huruvida regeringen genom UD eller ett annat departement har planer på att förhindra att Emamali Kulturcenter inte kan motta bidrag från Islamiska republiken? Tack, talman. tack! Eh, ordet går till Rashid Farivar, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack Herr talman! och Tack till mina kollegor i Centerpartiet och Vänsterpartiet för att de lyfter upp frågan om Iran ikväll. Jag får börja med att gratulera utrikesminister Tobias Bildström på hans nya uppdrag och önska honom lycka till. Islamiska revolutionärsgardet, för IRGC, är en iransk Militär organisation, som grundades av Ruhollah Khomeini i början av 1979, direkt efter den islamiska revolutionen. Målsättningen för gardet under 70 och 80 talet var att verka som en islamisk armé för att vakta revolutionen mot inrikes och utrikeshot. Bland organisationer som Islamiska revolutionsgardet supporterar militärt, politiskt och ekonomiskt är Hezbollah, Hamas, islamiska jihad, Husi rebeller i Jemen och diverse Shia-rebeller i Irak, Syrien och Afghanistan. Islamiska revolutionärgårdet är iranska regimens huvudverktyg för att sprida, delta i, finansiera och främja skräck. Tortyr, mord, förtryck och i mina ögon terrorism, inte bara i Iran och mot egen befolkning som vi ser idag, utan också överallt i hela världen. IRGC, eller Islamiska revolutionärsgardet, var också ansvarig för nedskjutning av ukrainska passagerarplanet PS-752 den 8 januari 2020. 2020 som resulterade i en tragedi där 176 oskyldiga miste livet. Av de omkomna i den här tragedin var 10 personer svenska medborgare. Min fråga nu är om utrikesministern Tobias Billström anser Islamiska revolutionärs revolutionärsgardet som en terroristorganisation eller inte? Och svaret är ganska enkelt ja eller nej. Tack för ordet! Tack! Nu går ordet till utrikesminister Tobias Billström, Moderaterna. Varsågod! Herr talman! Först och främst vill jag naturligtvis tacka alla deltagare som hittills har tagit till orda i den här debatten. Det är väldigt glädjande att det finns ett sådant engagemang för de kvinnor, de modiga kvinnor och män, ska jag säga, som är ute på gatorna och demonstrerar i Iran. Det är väldigt bra att vi här i kammaren tar så tydlig ställning för deras sak. När det gäller Diplomati så är den naturligtvis som viktigast i lägen då vi har svåra frågor att lösa, frågor som kräver samtal och som kräver dialog. Och Sådan är situationen med Iran. Och omkring, och det har ju framgått väldigt tydligt i den här debatten här i kammaren ikväll, omkring 1 procent av Sveriges befolkning har sina rötter i Iran. Och Ett stort antal svenska medborgare reser också regelbundet till Iran. Och Det är också välkänt att ett antal svenska medborgare sitter frihetsberövade i Iran. Utrikesförvaltningen arbetar mycket aktivt med dessa fall. Vi står i nära och kontinuerlig kontakt med företrädare för Iran om situationen för de svenska som är frihetsberövade där. Och Sverige har alltså ett intresse av fortsatt fungerande diplomatiska kontakter med Iran. Men dialogen måste vara rak och tydlig, och vi ska stå upp för våra värderingar och vår syn på mänskliga rättigheter. Sverige har därför tydligt uttalat sig om Irans brutala bemötande av de fredliga protesterna, både offentligt och i bilaterala samtal med iranska företrädare på olika nivåer. Detta kommer vi att fortsätta att göra. UD har frekventa kontakter med den iranska ambassadören i Sverige då en mängd frågor tas upp, inklusive den pågående händelseutvecklingen i Iran och svensk syn på denna. Och Därom ska det inte råda några tvivel efter kvällens debatt här i kammaren. Sverige är alltid beredda att ompröva och omvärdera bilaterala relationer i ljuset av händelseutvecklingen. Men jag vill framhålla, talman, att det är avgörande vilka de åtgärder som vi vidtar är meningsfulla och verkningsfulla. Situationen för mänskliga rättigheter i Iran har länge varit mycket allvarlig, något som flera av deltagarna i debatten redan har berört. EU införde därför redan 2011 omfattande sanktioner mot iranska aktörer som gör sig skyldiga till allvarliga MR-överträdelser, sanktioner som nu har utökats. Och förutom situationen för kvinnor och flickor, som är rätta hamnat i internationellt fokus nu, är också många av Irans etniska och religiösa minoriteter mycket utsatta vilket EU och Sverige konsekvent. lyfter. Vi ser också med djup oro på hur journalister och medier särskilt utsätts och förföljs och hur det fria ordet också begränsas i Iran. Den omfattande begränsningen av internet i landet, som också berördes här i debatten och som förstärkts markant sedan protesterna inleddes, är mycket allvarlig och får också konsekvenser för hela det iranska samhället. När det gäller Alireza Akondis fråga om asylsökande från Iran så kan jag bara som utrikesminister hänvisa till den process som vi har i Sverige. Det är Migrationsverket som ansvarar för prövningen om det föreligger verkställighetshinder för utvisning i enlighet med utlänningslagen, och för att bedöma den aktuella situationen i ett land så använder sig Migrationsverket av flera olika källor. De landbeskrivningar som Andreas Kondi nämner och avser möjligen de MR-rapporter som UD publicerar och som finns på regeringens hemsida, men de rapporterna gör inte anspråk på att ge en fullständig bild av läget för de mänskliga rättigheterna i landet. Tack forward. Tack. Det går till Håkan Svenneling, Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman! Ja, vår nya utrikesminister har ju lite av en ny på-jobbet-skylt med sig här idag på kavajslaget, även om den är osynlig, även om han har lång politisk erfarenhet framförallt att stå i, i denna kammare och diskutera eh, politik. Men utrikespolitik är ändå ett nytt område för utrikesminister. och utrikesministern. Utrikesministern ger på många sätt en bra beskrivning av läget och visar på allvaret i situationen. Men han svarar inte på den frågan som riksdagens ledamöter är här idag och framför allt alla som sitter på läktaren, ställer. Vart är den politiska markeringen från Sveriges regerings sida? När kallar du upp Irans ambassadör och politiskt markerar? Det är stor skillnad på att ha löpande dialog med den iranska ambassadören och politiskt markera genom att kalla upp och markera. att man... Tycker att regimen gör fel och fördömer den? ta ett exempel. När det gällde Ryssland och annekteringen av Krim ja, då gjorde till och med övergångsregeringen, den socialdemokratiska övergångsregeringen det. Det markerar man mot. Men det här massiva dödandet, med ett parlament som säger att de vill avrätta 14 000 människor i en politisk beslut, det har vi inte markerat mot än. Jag hoppas att det händer omgående, Tobias Billström. Jag har frågat om de här avtalen. och det handlar ju om att de ju Kanske inte har så mycket funktion i praktiken, men att de är en viktig politisk markering. Att formellt säga upp dem innebär att de inte gäller. En av överenskommelserna ja, den är undertecknad av det svenska Näringsdepartementet och handlar om Paradise Technology Park, en organisation som styrs av revolutionsgardet och är då en del av milisen som står för våldet och terrorn och på det pågående dödandet. Man är dessutom under sanktioner från EU. Det är liksom bara att säga upp det. Ett annat avtal det handlar om att stärka kvinnors rättigheter. Och det är mellan Socialdepartementet och den dåvarande vicepresidenten för kvinnor och familjefrågor i Iran vid namn Verdi. Problemet är att Mula Verdi själv sitter nu i fängelse och avtjänar ett 28 månader långt straff för sitt arbete att främja kvinnors rättigheter i Iran. Ett bevis på hur lite regimen bryr sig om kvinnors rättigheter. Dessutom har Iran en stark ställning i FNs kvinnokommission, och flera länder agerar nu för att landet ska uteslutas ur kvinnokommissionen. Här kan Sverige ansluta till det arbetet och faktiskt göra skillnad. Vi ser också, som utrikesministern beskriver, vi ser minoriteters utsatthet. Utrikesministern är inte ansvarig för det, men det är fortfarande så att utvisningar pågår till Iran att man får beslut om det. Och så Dessutom gömmer man sig bakom EU. Och senast utrikesministern var här och upprepade sin talepunkt om och om igen på riksdagens frågestund för två veckor sedan ja, då var det EU som stod i fokus. Men utrikesministern ska resa ner till Bryssel nu på måndag ja, då står det inte ens Iran på dagordningen för utrikesministernas möte. Så Den fråga som engagerar svenska riksdagen uppenbarligen i väldigt hög utsträckning, svenska folket i hög utsträckning den tar inte EU-ledarna ens upp på sin dagordning. Det måste utrikesministern se till om han ska gömma sig bakom EU-ledarna. Herr talman! Det iranska parlamentet är på många sätt ett icke-legitimt parlament. Det sitter bara män utvalda av religiösa ledare som är valda i val det gemene iranier har bojkottat valet. Mot den bakgrunden är det inte så konstigt att det är detta parlament som har uttryckt att alla som har gripits under processerna också borde avrättas. Och att ett parlament fattar ett sådant beslut är så vidrigt som man har svårt att fatta det. Men det är vår uppgift i det här demokratiskt legitimt valda parlamentet i Sveriges riksdag att höja våra röster, ta chansen att fördöma den iranska regimen, politiskt markera och göra skillnad för det iranska folket. Det är vårt ansvar. Vi måste ta det. Tack. Tack. Allreza, eh, Akondi, Centerpartiet. Eh, jag vill eh, påminna om att... Eh, Störningar i form av applåder är inte tillåtna från åhörarläktaren, däremot bland kammarens ledamöter. Alireza Kondi, Centerpartiet, varsågod. Tack herr talman! Jag är inte nöjd med statsrådets undfallande svar på vad regeringen avser att vidta för åtgärder i närtid. En utvisning av den iranska ambassadören i Sverige innebär inte de facto att man avbryter diplomatiska relationer och stänger alla kanaler, utan det är en tydlig politisk markör. Statsrådet borde liksom vi andra konstatera att det inte längre finns utrymme för undanflykter och att vi är många som kommer utkräva ansvar för regeringens saktfärdighet. Redan om knappt två veckor ska T Tobias Bilström återinställa sig här för att svara på mina frågor om de sex bilaterala avtal, som är folkrättsligt bindande, för övrigt och de fem avsiktsförklaringar som svenska staten har med Iran just nu. Så Fortsättning följer. Jag ska dock passa på att ta upp den andra delen av mina frågeställningar och interpellationen, som rör utvisningar av iranska medborgare som fått avslag på sina arbets och asylansökningar. Det går nämligen inte en enda dag utan att jag får ta del av hjärtskärande livsöden om hur den svenska migrationspolitiken har misslyckats. ett misslyckande som med oktoberkraschen, eller tidavtalet som Tobias Billström hellre vill kalla det, riskerar att förvärras. Bristande rättssäkerhet, handläggning av konvertiters ärende, teknikaliteter som fortfarande trots riksdagsbeslut förekommer i arbetskraftsmigrationsärenden, de så kallade kompetensutvisningarna. Problem som har lett till att det idag finns tiotusentals människor i vårt samhälle som har hamnat i limbo som varken kan återvända till sina länder eller ens få möjlighet att med hjälp av arbetstillstånd vara en del av det lagliga samhället. De hänvisas till gruppelfria arbetsgivare som utnyttjar dem. Självmord och psykisk ohälsa är i den gruppen stor, och barn som borde skyddas av barnkonventionen, som idag är svensk lag, far illa. En del av dessa migranter är från Iran. Vissa av dem har varit i Sverige under 10-15 år och som nu, givet händelseutvecklingen i Iran, borde få sina ärenden öppnade på nytt och omfattas av paragrafen synnerligen ömmande omständigheter, som vi röstade igenom i den här kammaren förra sommaren. Men jag utgår ifrån att Tobias Billström, som tyvärr måste lyda Jimmy Åkessons order om han vill sitta kvar som statsråd, inte kommer att vidta några åtgärder som adresserar den här frågan. Då återstår en enda väg, och det är de landsbeskrivningar som UD ansvarar för och som måste vara uppdaterade för att Migrationsverket och ytterst Väsendet ska få största möjliga vägledning i sina prövningar av verkställighetshinder eller snarare verkställighetsstopp, vilket är ett första steg för att lösa ut den här frågan. I sitt svar till mig hänvisar statsrådet till underlag som Migrationsverket ansvarar för. ett sätt för statsrådet att undkomma ansvar. Fine så. So. Men då ska statsrådet vara fullt medveten om att undvikanden i att ta i svåra frågor sällan betalar sig. Snarare leder det till nya problem, Som problem som inga så såsom folkräkning någonsin kommer att kunna lösa. ut. Så Jag frågar statsrådet en gång till. Är Tobias Billström redo att ta sitt ansvar för Sverige och för de människor som blivit drabbade av ett bristfälligt asylsystem? Tack. Tack! Ordet går till aven Redar, Socialdemokraterna. Varsågod! Herr talman! Jag noterar att jag är den enda kvinna som deltar i den här debatten och vill därför uttrycka min absoluta solidaritet med världens modigaste kvinnor. De skanderar i protesterna Zan, Zendigi azadi. På kurdiska säger de zjendjian, azadi. De solidariserar kampen tillsammans med alla de minoriteter som lever och verkar i Iran för att frigöra befolkningen mot dessa despoter. Jag tror på dem, och jag vet att de kommer att lyckas. Och därför är det så otroligt viktigt vad utrikesministern och Sveriges riksdag väljer att göra nu. I mitt tidigare inlägg redogjorde jag för Irans samröre med Ryssland i kriget i Ukraina. Iranska regimens agerande är därför en angelägenhet för den europeiska och svenska säkerheten. Det är min absoluta övertygelse. Det finns alltså all anledning att omvärdera och ompröva den tidigare förda Iranpolitiken. Den tidigare utrikesministern Margot Wallström skrev i Svenska Dagbladet här i helgen att tiderna har förändrats. Att den västerländska tron på att Iran kunde reformeras genom handelsavtal, minskade sanktioner och kritisk dialog, att den processen har nått vägens ände. Den kritiska dialogen måste överges till förmån för ett tydligt politiskt tryck mot regimen i Iran. Sverige, EU och världssamfundet måste alltså skyndsamt vidta åtgärder. Jag vill att utrikesministern ska veta att det finns stöd i Sveriges riksdag att inhämta om åtgärder vidtas. Det finns stöd för agerande. Här i dagens debatt har nästan samtliga partiers företrädare deltagit. Det finns alltså stöd för en annan Iran-politik. Mina frågor kvarstår, men jag hoppas att utrikesministern efter dagens debatt omvärderar sitt ställningstagande, tar intryck av de interpellanter som har deltagit här idag och avser att ompröva den svenska Iran-politiken och driver på denna process tillsammans med EU-ledarna. Tack! Mm. Tack! Och jag har stor respekt för engagemanget, men det är inte tillåtet med opinionsyttringar i form av applåder eller på annat sätt från åhörarläktaren. Däremot får ledamöterna applådera. Jakob Risberg, Miljöpartiet, har ordet. Varsågod! Tack, Herr talman! Då utrikesministern valde sig svarar på interpellanternas eller vi övriga frågeställares frågor så finns egentligen ingen anledning för mig att uppta hans, eller talmannens eller övriga ledamöters tid. och hoppas istället att utrikesministern kan återkomma till riksdagen när han har någon utrikespolitik gentemot Iran värd namnet att presentera. Tack. Tack, Kadir Kasirga, Socialdemokraterna, har ordet. Varsågod. Herr talman! Hur legitim är denna islamistiska regim som sedan 1979 styrs av en teokratisk terroristregim? Den nuvarande presidenten, Abraham Raisi, har pekats ut av Amnesty International för att ha varit med och beslutat om och beordrat avrättningar på tusentals oskyldiga människor, däribland tusentals politiska fångar, år 1988. Och det här kan hända igen när nu de har frihetsberövat över 14 000 människor. Raisis med brottsling, Hamidi Noury, sitter idag i svensk fängelse för brott mot mänskliga rättigheter. Så det går att ställa svar dessa mördare. Så det som är viktigt här tycker jag och som är medskick till utrikesministern, Tobias Billström. Utrikesministern har en historisk ögonblick möjlighet att bli historisk, verkligen, genom att kalla upp den iranska ambassadören till departementet Upplysa ambassadören att den här behandlingen av demonstranterna, av våra medmänniskor, är oacceptabla. att vi står vid Jinas systrars sida i deras kamp för rättvisa, för jämlikhet och frihet. Och Jag tycker också att det är viktigt att utrikesministern frågar sin utrikeskollega från Tyskland hur de nu har agerat och kanske se efter Tysklands agerandet mot Iran? Tack! Tack! Ordet går till Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod! Tack herr talman! Jag vill börja med att tacka inte minst Håkan Svenneling för den här interpellationen. Jag vet att han liksom mig själv har haft ett genuint engagemang för detta. även kul att Alireza Kundi har börjat bli involverad i den här typen av frågor. också. Det är väldigt många som sitter klistrade framför medier, eller inte minst sociala medier, men också läser tidningen om vad som sker. Så Det här är ju en fråga som jag tror de allra flesta i Sverige följer med intresse och faktiskt fasat till viss del med, med tanke på vad den islamistiska regimen håller på med. Faktum är nu också att vi har en ny regering och faktum är att den Iranpolitik som ligger idag, det är ju den som Socialdemokraterna la grunden för. Det är därför inte konstigt att vi är många som har förhoppning om en tydlig förändring om att Man tydligt deklarerar för det iranska folket att den här regeringen, att vår utrikesminister och vår regering står på det iranska folkets sida i kampen mot mullornas regim. Det är därför som jag instämmer i vad många andra har sagt. Var är den diplomatiska markeringen? Och jag lyfter ett antal frågor rörande inte minst sanktioner, skarpa sanktioner mot Mullornas släktingar som lever lyxliv i väst, exempelvis. Och jag uppfattade tyvärr inget svar från utrikesministern. Men det jag verkligen skulle vilja veta det är var är den diplomatiska markeringen Och Kommer utrikesministern att ta initiativ inom EU-krassen eller andra internationella organ för, för att tydligt markera mot regimen och tydligt visa att man står på det iranska folkets sida? Gör det inte minst för Toomaj Saleh och alla andra politiska fångar som riskerar avrättning. Tack! Tack. Ordet går till Arin Karapet, Moderaterna. Varsågod. Tack herr talman! Det är tur att utrikesministern är en erfaren politiker. Jag vet inte om jag uppfattade det. en av föregående tal om utrikesministern har kanske en ny roll i utrikespolitiken. Jag skulle säga tvärtom. Åtta år som migrationsminister, medlem i Europarådet och vice talman. Då har man rätt mycket erfarenhet innan man blir utsett till utrikesminister, så jag är övertygad att utrikesminister Billström kommer att ett utomordentligt arbete. Herr talman! Jag vill också understryka att ibland så viftar man bort att EU är någonstans där borta. Skälet till att vi tittar hur enad Europa är i frågan om Rysslands olagliga invasion av Ukraina är ju för att EU gemensamt har enats om en linje. Nu handlar det om att enas om en gemensam linje mot Iran. Sverige är en stor handelsnation även för att vara ett litet land, men det är inte Sverige som säljer Airbus eller Boeings eller flygkomponenter. Ja, vi säljer lastbilar, men det finns även tyska lastbilar. Det finns komponenter, reservdelar, som de har letat efter i 43 års tid. Det här handlar om att hitta en gemensam linje, en linje som håller, ett tryck mot regimen. Så om jag går tillbaka till min föregående fråga så är jag hoppfull att om det inte ligger på utrikesministerns bord så kan det ligga på justitieministerns bord. Men det är otroligt viktigt att det finns ett samspel mellan departementet. att Iran inte rundar sanktionerna de är bannlysta från Swift och att de inte får operera mot vårt sekulära samhälle. Tack, herr talman! Hädanefter stryker jag mig. Tack. Eh, ordet går till Rashid Farivar, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, Herr talman! och Tack, utrikesministern, för kommentarerna! Jag önskar påpeka att idag är det Bahrain, Saudiarabien och USA som betecknar Islamiska revolutionärskadet som terroristorganisation. Detta är ett tydligt besked som jag har länge välkomnat. Det svar jag önskade att få från utrikesministern Tobias Billström var ganska enkelt. Och därför tänkte jag bara repetera min fråga en gång till. Anser utrikesministern Islamiska revolutionärsgarden som en terroristorganisation eller ej? Och jag tycker att den här frågan kan vara en rimlig fråga till vår statsminister. Det är viktigt att notera att Islamiska revolutionärsgardet är högt ansvarig för det dödliga våldet vi ser i Iran idag. Jag kan förstå att utrikesministern kanske har inget svar idag. Och jag hoppas att vi kan få ett svar vid ett senare tillfälle. Tack för ordet. Tack. Ordet går nu till utrikesminister Tobias Billström, Moderaterna. Varsågod. Herr talman! Regeringen har inga illusioner om Irans agerande regionalt eller internationellt. Jag vill vara väldigt tydlig med det här i den här debatten. Det är mycket allvarligt att Iran har tillhandahållit drönare till Ryssland som används i kriget mot Ukraina. Den 20 oktober tog EU beslut om de första sanktionslistningarna av iranska individer och enheter med anledning av detta. Och mot samma bakgrund så väntas EU i nästa vecka besluta om ytterligare listning av ytterligare iranska individer och entiteter. Och jag vill gärna understryka detta och också instämma i precis det som Arin Karapet tog upp tidigare, nämligen att EU är en utomordentligt effektiv plattform om alla 27 medlemsstaterna kan få med oss att säga samma sak i en sån här för oss alla angelägen och viktig fråga. Vad gäller Iran är den här staten är också direkt eller indirekt inblandad i flera av Mellanösterns konflikter och har därmed också ett ansvar för den regionala utvecklingen. Iran behöver ändra förhållningssätt och göra mer för att bidra till politiska lösningar, inklusive i Syrien och Jemen. Och vi ser med mycket stor oro på de iranska attacker som har skett mot kurdiska mål i Irak, vilket hotar att undergräva Iraks stabilitet och territoriella suveränitet. Irans återkommande hot och uttalanden som ifrågasätter staten Israels legitimitet är oacceptabla, och även här har EU uttalat skarpa fördömanden mot dessa. Jag vill också, vill Eftersom jag nämnde Arin Karapet vända mig specifikt till honom och säga att Vi accepterar naturligtvis aldrig från den svenska statens sida olagliga aktiviteter på vårt territorium bedrivna av andra stater, och alla sådana aktiviteter kommer naturligtvis att beivras och lagföras om de upptäcks. Ja. Välkomna verkligen att vi har haft den här diskussionen i kammaren idag. alla som har deltagit oavsett vilket parti som man har representerat. Det stora engagemanget för situationen i Iran som också återspeglas av det faktum att många sitter på åhörarläktaren idag, Detta är helt naturligt givna, givet den mycket allvarliga utvecklingen. Och det återspeglar också de starka mellanfolkliga banden mellan Sverige och Iran. Regeringen här i Sverige kommer att fortsätta att följa utvecklingen i Iran nära. Tillsammans med övriga EU våra internationella partners, så fortsätter vi att överväga alla tillgängliga verktyg och åtgärder för att påverka Irans agerande och stödja det iranska folkets legitima krav på mänskliga rättigheter. Tack, Tack Håkan Vänsterpartiet, slutanförande. Herr talman! Det har varit en speciell debatt som jag kommer minnas för lång tid framöver. Många ledamöter har deltagit i interpellationsdebatten mer än vad som brukar vara, men framförallt väldigt många åhörare här ikväll. Det tar jag verkligen med mig från den här debatten. Vi är många av oss som vet att få politiker en utrikesminister bilström är bättre på att upprepa en talepunkt om och, om och om igen. Men argumentet blir inte bättre bara för att man upprepar det. Det är många av oss som ser med oro för att utrikesministern tänker föra en alltför eurocentrisk och framförallt antifeministisk utrikespolitik som inte möter frågor som de folkliga protesterna i Iran. Det är bra med EU-sanktioner, men göm det inte bakom EU. Se att Sverige också har en egen Iranpolitik. Sluta överväg. Det, det har du hållit på med för länge nu. Det är dags att börja agera och agera mot den iranska regimen. Då kan du kalla upp ambassadören. Du kan se till att de riktade sanktionerna utökas mot mullerna och de som är ansvariga för dödandet från regimens sida. Och du kan klippa sönder avtalen med Iran för att politiskt markera att regimen har ingen legitimitet när de dödar sitt eget folk. Folket har rest sig. Det är dags för omvärlden att också resa sig tillsammans med det iranska folket och göra skillnad här och nu. Folket i Iran ja, de ropar Sen, sendigi, om och om igen. När de säger det ja, då är det med livet som insats de säger det. Och därför känns det ganska tryggt för mig att stå här i Sveriges riksdag och säga de sakerna i förhållande till de unga tjejer och pojkar som, som tar makten och försöker säga det till sina rektorer och religiösa ledare och så vidare. Vi måste göra skillnad från Sverige. Det är tydligt att Sveriges riksdag vill se ett agerande från, från Sveriges regering. Jag hoppas att vi får se det nu, omgående, från Tobias Billström. Tack. Tack. Ordet... Ordet går till Alireza Akondi, Centerpartiets slutanförande. Herr talman! Till att börja med varmt tack till alla engagerade åhörare, kollegor och alla ni som tittar på den här sändningen online. Till er vill jag säga att det här är inte slutet för frihetskampen utan bara början. Den islamistiska regeringen i Iran har noll legitimitet, och vi kommer göra allt vi kan för att se till att de byts ut omgående. Vi kommer inte att svika de modiga tjejer och killar som med sina liv som insats slåss för friheten på de iranska gatorna. Till Markus Wiechel för ett år sedan la jag en motion om att stoppa utländska staters finansiering av religiösa samfund. en motion som gick igenom konstitutionsutskottet och sedan riksdagen med full enighet. engagemanget för Iran. För de mänskliga rättigheterna är inget nytt påfund utan något som har funnits där. Men tack för att du uppmärksammade Till Tobias Billström Nu när schackpjäserna ligger uppställda, vad blir statsrådets nästa drag? Vad avser statsrådet göra för att kännbart pressa mördarregimen i Iran? Att enbart gömma sig bakom behovet av ett gemensamt agerande av EU är inte bara fekt utan ett aktivt val att stå på fel sida av historien. Agera! Och varmt tack för, till dig som har svarat på de här frågorna. Vi kommer ses om två veckor igen. Trycket kommer att hållas uppe. Uh, och jag vill avsluta med det, de det slagord som de modiga tjejerna använder i Iran. Zan, zendegi, azadi. Jen, jiyan, azadi. Kvinna, liv, frihet. Tack så jättemycket, herr talman! Tack, Tobias Billström! Tack, slutanförande utrikesminister Tobias Billström, Moderaterna. Tack, herr talman, och tack för en engagerad debatt här i till interpellanterna, naturligtvis för deras interpellation och för möjligheten för mig att utveckla regeringspolitik politik på det här området! Det finns bara en sak som jag skulle vilja understryka så här i mina sista ord i den här debatten, och det är att jag tycker att det finns ett sätt eller en tendens att undervärdera behovet av enighet i den europeiska unionen när det gäller Iran. Och jag vill understryka att EU har hittills agerat med mycket, mycket stor enighet och Sverige har bidragit aktivt till detta och avser att fullfölja den linjen framgent. EU har kraftfullt fördömt Irans agerande i offentliga uttalanden och vi ämnar fortsätta att använda EU som plattform för att påverka Iran. Det var också oerhört viktigt att EU i oktober kunde fatta beslut om de här nya riktade sanktionerna. Och vi utgår naturligtvis ifrån att den här frågan kommer att komma upp på nytt i samband med nästa utrikesministerråd. Om så kommer att vara fallet, och som sagt att vi kommer att vara pådrivande för detta, kan jag försäkra Håkan Svenneling i den här debatten att jag kommer att driva den här frågan lika tydligt och klart, som jag har gjort i den här interpellationsdebatten, i samtalen, överläggningarna och förhandlingarna med mina utrikesminister och kollegor i den Europeiska unionen. Just nu diskuteras inom EU förslaget om utökade sanktionslistningar med anledning av det fortsatta våldet. Så det här är alltså en konkret, pågående process. Jag har också föreslagit att situationen ska på nytt ska tas upp på dagordningen vid den här månadens utrikesministermöte, som då äger rum den 14 november. Och jag anser och bedömer från regeringens sida att det är centralt med ett fortsatt starkt sammanhållet EU-agerande i den här frågan. Tack än en gång! och Som sagt var, jag är övertygad om att den här frågan kommer att fortsätta diskuteras, och det är bra. De modiga kvinnorna och tjejerna som slåss för demokrati på gatorna i Iran förtjänar stöd även i den här kammaren. Tack för ordet. Tack. Eh, debatten med anledning av interpellation nummer 8 av Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, om de folkliga protesterna i Iran respektive interpellation nummer 16 av Alireza Kondi Centerpartiet, om situationen i Iran är därmed avslutad. Och jag vill gärna säga till alla er som har kommit hit ikväll att, kväll att jag såg mig föranlåten att påpeka att man inte får applådera på läktaren så vill jag tacka er för att ni har kommit till Sveriges riksdag ikväll. Sveriges riksdag är kärnan i svensk demokrati. Jag är glad att ni valde att ta vara på er rätt att komma hit och lyssna på den här debatten. Tack för att ni har varit här idag.